Nu ska jag sätta fast den där. Ja, vi har inga vanliga såna här fönster solskydd. Utan det är bara en gardin. Ja, det är de där ovanliga. Ovanliga, ja. Vi har inga vanliga. Utan, nej, det är de ovanliga. Det är de där svarta, de där lite konstiga. Jag kommer ihåg en gång vi använde dem. Det var när vi var på den där husbilsträffen i Jo. Alltså, okej. Drog du ner dem. Det är första och enda gången vi använde dem. I Jo? Eller i... Nej, Vadstena. Varför gjorde jag det? Ja, förmodligen för att det var solljus in. Förmodligen för att jag var så hjärntrött också. Okej, välkomna till en ny film. Here we go. Vi är på väg med husbilen. Vi har packat i och solen skiner. Fredagsköer i Alingsås. Det är fredagskö i Västerås, upp säga. Alingsås. Ja, jag höll jag på att säga. Fast jag sa det ju. Vi har en gäst i bilen. Hej. Det är min son som sitter där. Han ska med oss, för vi ska nämligen till Västerås. Och nu har vi så här att det finns någon som har sagt till sig till nästa gång ni åker till Västerås så vi kan ses. Tyvärr så har jag missat att säga det till dig. Men jag ska höra av mig på någon som... Grejen är att min dotter och hennes man har flyttat hem från England. Så att vi kommer inte hinna med så mycket. Utan vi kommer tillbaks, jag lovar. Du är från Enköping och jag ser verkligen också fram emot att få träffa dig. Men vi får ta det nästa gång. Det är också våra kompisar där. De med snön. Nu står det helt still vad de heter. Snön? Mm. De med snön? Snöfilmen. ACHC menar du? ACHC, precis. Ja, vi är inte med er heller. Det var vi sorry. Vi ska måla och grejer och hjälpa min dotter och hennes man med lägenheten. Så. Annars så är det ju, säsongen är ju verkligen igång. Man ser hur vägarna faktiskt fylls av fler och fler husbilar. Och det är kul alltså. Det är ju jätteroligt. Vi har den här helgen också, eller förra helgen så släppte vi en film som är våran, vad ska man säga, inte sista, men det är i alla fall den sista av en serie kabelbilar vi har visat. Så visar ju vi den sista i den här serien som vi har provkört, och vi har inte provkört den här som vi visade nu förra veckan. Men titta gärna på den. Ni kommer se den på slutet här i slutscenen. Så ser ni vilken jag pratar om. En teaser alltså. Ja, så i slutet av den här filmen så kommer det ju vara en sån här kolla på den här filmen. Då kan jag lägga in den där som visar att ja, men klicka här så får du se den filmen. Har du inte sett det? Jo, men den har inte släppt än. Nej, men den har ju släppte vi ju nu innan den här. Ja, just det. Så den kommer vara släppt. Den kommer ju nu på söndag. Det gäller att tänka framåt. Det gäller att tänka. Ja. Så är det. Roligt. Följ med på våran resa. Ska vi tugga lite asfalt här?
att lägga i lite diesel eller ändå håller på. Ja visst, det kan vi ju göra. Tråkigt, men eller tråkigare sen när man... Ännu tråkigare när man står där och inte kommer någon vart. Yes. Lever jag på skidläge? Levi? Ja. Det kommer alltid vara ett minne. Vad var det? Alltså han sa att han hade varit här på skidläger. Levi? Levi? Ja? Det är här du har varit på skidläger, säger du. Nej, det har jag inte. Jo, du sa ju det. Hur var det han sa? Vi var väl och pausa här? Ja, men du sa att men du sa att du hade varit i Laxå på skidläger. Här. Det kanske inte jag har. Det var väldigt roligt. Eller du kanske inte sa skidläger, men läger. Jo, men läger sa du. Du hade varit på läger i Laxå. Då undrar vi var du har varit. Men nu väntar vi på att han bara tankar och sen går vi bort dit, va? Eller? Va? Ja. Aj. Vad gjorde du? Vad hände? Jag vet inte. Han åmar sig och stönar sådär, du vet, som reklam. Den här snubben i reklamfilmen som stonkar varje gång han sätter sig och reser sig. Patrik har kommit in i den åldern. Han närmar 60 bast. Ja, precis. Men vadå? Ska vi tanka oss så parkerar vi? Ja, vi tankar och sen så åker vi ner på andra sidan, tror jag. Okidok. Bastubröder. Kan vi typ vara framme snart eller? Ja, tycker jag. Ja, men det är inte så långt kvar till Örebro nu och då är det bara en timme kvar. Mm. Nu rullar vi in här på i Västerås hamn. Oj, här var det mycket bilar. Ska vi se om våran plats är ledig idag som vi har bokat. Här står en annan kabelkompis faktiskt, Ja. 9-10. Jag tror att du kan köra bort till nästa parti för vi ska bortom den dungen där. Men man måste komma in här, vet du. Ja. Ja. Det står ju pilar ställplats 2, ställplats 3 och jag tror att det är på 2:an vi står. Så att du kanske ska börja lita på mig lite mer. Där är en tom plats. Här ska vi in, tror jag. Oj, ska vi stå bredvid en Morello? Nej, det är ingen Morello. Eller vad är det? Concord. Det är en Morello. Ser du några siffror någonstans? Där står det 18, 19. Då är det här. Nu är det här våran. Kör man fram så då. Okay. Den har tryckt och en sån stor. Concord var det. Ja, vad skönt. Då har vi vindskydd. Den har nog bytt på Iveco-passen. Kolla vilken alltså jag älskar den här utsikten man får här med den här vattenskidbanan och hamnen. Tycker du? Ja. God morgon. God morgon. Vi är i Västerås som ni ser, hoppbanan här utanför. Vattenskidhopp. Alltså vilken parkettplats man har här. Eller hur? Jajamän. Idag är i och för sig inte det bästa vädret för att åka vattenskidor, men det finns säkert någon som kommer göra det. Det blåser, men nu har det mojnat lite grann. Ja, vi får passa på också att tacka för hjälpen igår kväll här med våran elstolpe. Där skulle slås in. Första problemet var liksom att man ska slå in en kod och det förstod vi. Men det ska man göra i elskåpet. Och stolpen såg inte ut att gå att öppna, så jag sprang runt här och letade efter ett elskåp. Och det var högst oklart var det befann sig då. Så till slut fick vi knacka på grannen här och det visade sig vara Även understreck tyr. Ja. Och då tänkte jag, va? Är det äventyra? Nej, det var det ju inte. Så den finns på Instagram. Aven_tyr.
Fick vi jättebra hjälp där och han hjälpte till där att knacka in koden. Så att knacka han in koden? Ja, jag strulade med det också. Hur gjorde man då? Vad var det som var svårt liksom? Nej, men det var först att hitta var någonstans det var. Men sen hittade vi det. Ja, det förstår jag. Men just det där med att trycka in koden. Och så skulle man trycka en knapp till där. Ja, jag vet inte. Det gick i alla fall till slut. För det var ju liksom massa olika siffror på... Det var sådär helt klart var det inte. Så du slog siffrorna först och sen... Jag slog siffrorna och försökte. Jag gjorde rätt egentligen där, men jag gjorde ändå fel kanske. Jag vet inte. Vi fick igång det i alla fall. Men nu har de dragit vidare här på nya äventyr. Vi blir kvar här i Västerås. I alla fall tills imorgon. Tills imorgon, ja. Om ni undrar också varför jag ser så väldigt fula kläder på mig. Ja, det är en t-shirt, det är inte jättefin. Ful t-shirt, byxorna är slitna och målarfärg på. Det är för att vi ska iväg och måla lite. Hos Anna-Karins dotter och man. Det är nämligen så att jag har ju haft en dotter som bor här i Västerås. Det är därför vi har åkt hit en del. Men jag har ju bott här tidigare, så min andra dotter, hon flyttade till England för 5 år sedan, men nu har hon flyttat hem. Så nu är vi ju här för att hjälpa henne och hennes man att måla. Så vi kommer åka en del till Västerås, skulle jag tro. Nu väntar vi på att de ska äta, de är så unga så de äter frukost mycket senare än oss, men nu ska de komma och hämta oss. Snart ska vi åka till Bauhaus och köpa färg, och så ska vi börja göra detta. Så det är det som vi kommer göra idag. Ja, Bauhaus. Då ska jag kolla på en Gardena munstycke också. En sån spray. Vad bra. Imorgon är det Mello. Nej, det är inte alls det. Idag är det Eurovision. Och vi i alla fall lyssna på Kai. Bara det bästa. Som jag sa igår när vi var på väg upp till Västerås, så pratade vi om det här med att vi visar bilar. Och nu har vi visat färdigt en serie med kabelbilar. Och nu kommer nästa. Och vi har en film på en bil som är redo att släppa. Så vi tänker så här. Att vi kommer visa mycket fler bilar. Eller vi kommer ha resa som vanligt och vi har filmer och så vidare förhoppningsvis varje helg. Men vi kommer också visa olika bilar. Och de tänker vi att vi släpper onsdagskvällar. Så vi ska börja samla på oss lite film här på olika bilar. Men vi behöver eran hjälp till detta. Vi behöver nämligen veta vad det är för bilar ni vill att vi ska visa. Och då gör vi en presentation och vi pratar pris. Vi pratar för- och nackdelar. Inte så, ja, vi försöker göra en bra presentation som är rättvis, fast det är inte så att vi går och petar på grejer och säger om det här var dåligt, utan det är för att ni ska liksom få en bra blick på hur den här bilen ser ut och lite grann vad som finns i den, så att säga. Och vi tänkte starta en omröstning. Så när den här filmen har släppts, just nu är vi i Västerås ju. Förra helgen så släppte vi den här filmen på den sista kabelbilen. Och nu är vi ju i Västerås, och nu när vi släpper den här, gör vi det på söndag morgon. Då lägger vi ut en omröstning på Instagram. Och har du inte Instagram så skriv bara i kommentarsfältet i den här filmen vilken typ av bil du vill att vi ska filma. Vi har ju filmat en bil redan som kommer kanske nästa onsdag. Vi får se när den släpps, det beror lite på när jag hinner redigera den. Men tanken är att vi skulle ha lite ett flöde utav det. Och det beror också lite på hur återförsäljarna släpper in oss och får filma och så vidare. Men vi ska göra vad vi kan för att lägga ut lite fler filmer då mitt i veckan på olika bilar. Men omröstningen går till på det här viset att om du inte har Instagram och inte vill ha Instagram, så strunt i det, utan då skriver du här i filmen. Nu ser du med mer står det under filmen här. Så är det 3 prickar. Ursäkta mina naglar, jag var på bröllop. De är lite väl. Det var därför jag sa ursäkta. Jag tycker själv att det är nästan omöjligt att ha såna här naglar. Här nere, mer står det.
Tryck på den och där har du kommentarsfältet om du inte visste det redan. Då skriver du vad är det för typ av husbil du vill att vi ska filma. Om du har Instagram och inte följer oss, då måste du följa oss för att kunna rösta. För när jag släpper den här filmen på söndag morgon så lägger jag ut en omröstning på Instagram. Och där kan du rösta. Det är ett bra sätt för oss att veta vad det är ni vill se för bilar. Vi fortsätter med våra resor som vanligt. Men det här är liksom någonting som vi gör för att vi tycker det är kul. Det är inte betalt på något vis. Utan det är helt och hållet intressebaserat. Sen så finns det lite andra saker som är på gång. Vi håller på att jobba på en hemsida. Där det finns lite tips och tricks, lite gratis e-böcker, lite annat. Jag är arbetslös, jag har lite tid att pyssla med detta. Så därför. Ja, men bra. Det var nog det jag skulle säga. Nu är det så varmt här inne så nu måste vi öppna. Det är så fint här. Den här byggnaden brann för några år sedan. Inte den här byggnaden, men den gamla byggnaden här brann för några år sedan. Man har byggt upp ett helt ny då. Jättemysig restaurang. Jättefin. Väldigt nära då till ställplatsen som är precis där borta. Så har vi en skatepark här bakom. Ser killen som åker lite skate. Det är en grop som man ser den inte härifrån. Lite ramper och lite, och där borta ser man lite grann utav den. Det finns en strandpromenad bort till Lögarängsbadet härifrån. Och sen kan man också promenera in till stan väldigt enkelt. Så här ser det ut. Här inne då. Har de byggt en scen? Oj, nu kommer jag in på insidan. Min man försvann. Karlsson på kajen. Heter den. Karlsson. Var inte det som låg där borta? Och nu heter faktiskt en jag känner som man hade en restaurang lite längre bort i den riktningen som jag filmar nu. Fanns det liksom ett ställe där man kunde gå och äta och få lite musik, lite livemusik. Och de heter ju Karlsson. Men det här måste jag ta reda på. Om det är Karlsson som jag känner. Nu måste jag lyfta upp den här pinnen. Står här fel. Eller ligga ner. Som sagt. Se på flaggorna. Jag har inte någon mick på mig nu. Och det blåser säkert i mikrofonen. Men jag hoppas att ni hör detta. Annars lägger jag på något annat ljud. Här finns det service för båt- och cruisebilsgäster. Så när man bokar en plats så får man en kod in till toalett till exempel. Nu har inte jag med mig den just nu. Koden. Eller ja, den sitter ju i telefonen. Och så är det en glassbar. Jättemysigt här. That side. Ja, mysigt.
många håll, men vi har ett lågtryck som ligger strax väster om Iberiska halvön och det drar in en del kraftigare regn och åskskurar här över de nordvästra delarna av Spanien. Så har vi också lite mer lågtrycksbetonat väder över de ostligaste delarna här av Europa. Och så har vi då det här lågtrycket som ligger ner över... God morgon, gött folk. Vi står ju här i Västerås. Och det blev inte så mycket film igår från det vi gjorde. För att vi gjorde inte något. Eller jo, vi gjorde det, men det blev inte mycket för er att se. Vi var nämligen hos mina barn, eller min dotter och Måg, och hjälpte dem med deras nya lägenhet. Så vi höll på att fixa med den. Och sen, vad gjorde vi sen? Jo, men det var väl det vi gjorde. Vi var och letade efter lite prylar som de skulle ha för att få upp sina gardiner och allt sånt där. Och borr och allt möjligt. Så det var det vi gjorde under hela dagen igår. Så att, och sen gick vi till Steams hotell på kvällen, det såg ni. Och sen har vi suttit och kollat på Eurovision tillsammans med dem. Så det var inte mycket för er att se. Men den här ställplatsen rekommenderar vi naturligtvis här i Västerås. Eller vad säger du? Det är väldigt fin. Utsikten är grym här. Så det är inte så mycket att säga. Jag tror inte de har någon tömning. Nej. Dock, de har sophantering och toa och glass och allt, men dock ingen tömning. Nej. Nu tar jag faktiskt bara backa lite här. Ja, men gör det. Gör det. Och då betyder ju det att vi är på väg hem. Ska hämta upp Levi också, för han ska ju med till Alingsås förstås. Så åker vi hemåt. Så ses vi i nästa film. Och kom ihåg nu den här omröstningen på vilka bilar ni vill att vi ska titta på. Eller visa. Omröstningen startar nu. Så ut på Instagram. Länken ligger ute i 24 timmar. Och får jag ingen app så kommer jag lägga ut den igen. Så att Arnstrands husbilsresor på Instagram. Gå ut där och kolla efter en omröstning. Och det ni gör, det är då... Jag vet att det här är inte jättelätt för alla att förstå hur det funkar med Instagram. Men ni ska alltså trycka på den här ikonen. Arnstrands husbilsresor-ikonen. För där kommer allt som ligger ute för er som följer oss. Och det är där ni trycker. Så att då ser man på Arnstrands husbilsresors lilla ikon att det är en rundring runt den här ikonen. Där trycker ni och där ser ni omröstningen. Och då trycker ni bara på den bilen ni vill. Och sen kan man också gå tillbaks, tror jag, och rösta en gång till. Inte helt säker, men nej, det kan man nog inte. Ni får välja en. Och nästa kan ni skriva här nere. Ni vet hur man tryckte på de här knapparna bredvid mer. Där trycker ni och så får ni lägga in... Nej, där är videobeskrivningen, förlåt. Lite längre ner, där skriver ni, eller där trycker ni. Tryck på en kommentar, då kommer ni i kommentarsfältet. Okej, nu ska jag sätta mig, så kör vi. Ses vi lite på resan. Säger vi hej då. Ska vi göra en bild eller? Ja, en bild. Ja, du säger inte vad vi ska göra. Vi ska göra en bild. Okej. Thumbnail. Den första du gör bara. Som ni ser så bygger de väldigt mycket i Västerås. Och det vi undrar lite grann nu är vad som kommer hända med de här stora silosarna här från Lantmännen. Det är ju... Ni som är härifrån, ni får gärna svara det. För det är lite ett bekymmer jag har. Över att det här står fortfarande kvar. Jag tror att det kommer försvinna. Men jag vet inte, jag har inte hört någonting. Det är inte jättevackert här vid hamnen.
just här. Men runt omkring är det väldigt mycket fina lägenheter och fina områden, helt alltså nybyggt, väldigt mycket nybyggt. Men just här så följer en remsa av lite sorg på något vis. Där borta har vi kokpunkten och med Steam Hotel. Där borta är ju jättefint och sen längre bortåt där så är det jättefint också. Här inne kommer man till Skitviken. Heter det. En sån här uppsamlingsplats. Sån här räddningstjänst, inte uppsamlingsplats. Man hämtar folk via räddningsbåten. Om man nu gör det fortfarande. Och här har man stängt in ner Friskis har man rivit ner och jämnat med marken. Så här kommer det säkert komma ännu mer bostäder. Men alltså om ni inte har varit på Steam Hotel och är i Västerås, åk till Steam Hotel. Bara sätt er i foajén, upplev liksom hur det ser ut. Det är verkligen fantastiskt. Det var ett gammalt ångkraftverk från början, från 1917. Som man då har bevarat allt det här. Vet, all inredning kan man säga. Man har liksom bevarat och tegelväggen. Så det är verkligen häftigt. Så ska vi... Ja, du ska rakt. Ja. Så är ni i Västerås, ta er till Steam Hotel, ta en kaffe eller en öl eller vad ni brukar ta. Det rekommenderar vi. Då säger vi hej då till Västerås och den här helgens husbilsresa som egentligen har varit mest familjeresa kan man säga. Inte så mycket destination, presentation eller någonting. Det har inte varit så mycket runt husbil. Vi har sovit i den. Vi har sovit, vi har knappt varit. Ja. Men så är det ibland. Styrvik, Hopsan hem mot Alingsås. Stannar i Laxå, Tömmer, för det kan man göra där ju. Sen är vi räknar med 4 timmars resa hem. Så vi ses nästa helg, eller nästa film säger vi. Vi ser om det blir nästa helg. Glöm inte omröstningen, den startar nu. Hej då! Nej.